detta så mycket tack för Nils. Nu blir det att ställa för Harry Martinsson. Sällskapet som vi övertar scenen. Vi gör dem med hjälp av Rolf Danielsson. Professor i teoretisk fysik i Uppsala. Där känner vi vilken bredd vi har i den här verksamheten. Han är utmärkt där. Han ska alltså tala om uttrycket av Martinssons gyr. Välkomna. Hör ni mig? Jag tror att det fungerar. Vad jag tänkte berätta lite grann om det är alltså den här boken Gyro som precis har kommit till nytryck. Men jag kommer att prata lite mer allmänt också om Harry Martinsson och hans författarskap och vad det betyder för en sån som mig. Det vill säga naturvetare och fysiker och någon som på egen hand ibland försöker att popularisera och beskriva vetenskapen, särskilt nu, naturvetenskapen och fysiken. Och det är just det då som för mig då är just storheten med Harry Martinsson. Hans förmåga att då via dikten beskriva fenomen, företeelser som ligger så långt från den vardagliga erfarenheten. Han är unik på det viset. Och egentligen är det inte egentligen det som han på något sätt har blivit känd för, paradoxalt nog. För mycket av de här naturvetenskapligt färgade skrifterna så finns det också en beröring med civilisationskritik och annat. Och det är ju någonting då som via Aniara naturligtvis har gjort Harry Martinsson känd. Men det finns någonting annat i det där som också tilltalar en naturvetare som beskriver fenomen, fysik, universums storhet, komplexitet på ett sätt som är svårt att göra med hjälp av prosan, utan kanske just dikten då som man kan använda för att åstadkomma det. Och i den bemärkelsen är Harry Martinsson unik och kanske inte riktigt fullt ut uppskattad. Jag skulle till och med kunna tänka mig att man skulle kunna använda den här typen av skrifter som han har gjort då till rent populärvetenskapliga sammanhang. Och kanske också till och med undervisning inom fysik, kosmologi, vad det kan vara. Väva in hans metaforer, hans djupa, färgrika språk som förmår fånga på ett rätt tidlöst sätt fenomen, begrepp som vi nu fortfarande brottas med många, många decennier efter det att han formulerade det här. Och det är klart att givet hans framgång då inom dikten att beskriva de här fenomenen och det som ligger så långt bort från vardagen, så kan man ju fundera och bli nyfiken också på hans prosa skrifter. Och just det Gyro är ju ett exempel på det. Det kanske mest intressanta då med Gyrot är på sitt sätt och kontrasten. Och man ser också, man uppskattar också den svårighet och den utmaning det är att ta sig an den här typen av frågor. Och man uppskattar ännu mer och förstår hur framgångsrik Harry Martinsson har varit då via dikten att beskriva det här. När man då ser hur han då delvis kanske faktiskt famlar på ett annat sätt när han försöker med scen och prosan åstadkomma samma sak. Nu måste man också framhålla att det finns ju fler författare som på liknande sätt har försökt ta sig an naturvetenskapen. En av dem är Strindberg, och nu borde jag egentligen prata lite lägre här, för jag ser att Strindberg-sällskapet har sin monter alldeles här bakom. Och jag måste ju säga det att Harry Martinsson har ju varit enormt mycket mer framgångsrik att just nå fram till naturvetenskapens innersta själ. Båda var på något sätt förälskade på sitt sätt i naturvetenskapen. Strindberg olyckligt förälskad, medan Harry Martinssons kärlek till naturvetenskapen, den var verkligen besvarad. Strindbergs skrifter, han har skrivit väldigt mycket då just när det gäller essän, prosan, att försöka förstå och beskriva naturvetenskapen, att försöka göra någonting eget. Medan däremot den här mera diktarens skildring, där är väldigt begränsat. Och Harry Martinsson är då precis tvärtom. Och på det sättet så oändligt mycket mera lyckosam också. Och just hans försök att bidra på egen hand är just exemplifierat med Gyro. Men det kanske inte finns så hemskt mycket mer. Och det gör den ju naturligtvis intressant med sina brister. Men ändå väldigt intressant. Och man blir nyfiken på att, jag blev väldigt nyfiken på att läsa den när jag först fick den i min hand. Det här Gyrot då, vad handlar det om? Vad är titeln? Vad syftar den på?
Ja, alltså det handlar ju då om ett försök att på något sätt gå lite granna bortom den som Harry Martinsson menar då hårda och ganska kalla naturvetenskapliga världsbild som han var nyfiken på och började lära sig någonting om. Han kände att det var någonting som fattades. Och det här gyrot, det syftar då på gyrokompassen. Det var den metafor och den bild som han ville ta sig an då för att kunna ta det här steget lite längre. Han uppfattade då det slumpmässiga, det kalla, kaotiska universet då som på något sätt då ganska främlingsskapande. Och den här gyrokompassen, den skulle symbolisera någon slags riktning i det här kaoset. Att det fanns någonting mer, någon slags, om inte syfte, så någon ordning då i detta själlösa kaos. Någonting att hänga upp sitt liv på i någon mening. Nu är det klart att gyrokompass är på sitt sätt en problematisk bild, för det är någonting som är kanske ett av de allra mest utmärkta exemplen då på den newtonska mekaniken. I sig för en naturvetare och fysiker så innehåller det inget inslag av någonting mystiskt eller någonting sånt, men kanske som metafor och bild kanske det ändå kan fungera. Han ville också, Harry Martin, som ser det här gyrot då, som den här bilden som någonting också som var försentligt och för livet. Och kanske till och med för livets utveckling. Någon slags inneboende drivkraft eller styrande princip. Och det är klart, vill man vara riktigt, riktigt välvillig, och vi får komma ihåg att det här är skrivet på 40-talet, så skulle man ju kunna se det här som någon slags föregripande utav den genetiska koden rent utav. Det är nog en väldigt välvillig tolkning, men vi kan väl vara välvilliga lite grann i några sådana här sammanhang till och från. Det var ju också fysiker som Erwin Schrödinger, som i boken Vad är liv hade spekulationer vid den här tiden om att det behövdes någon slags kod, någon inneboende drivkraft i livet och som skulle kunna göra att inkoda och avgöra varför en varelse växer upp och blir en blomma och inte en elefant eller någonting annat. Och de här tankarna hade alltså också Harry Martinsson. Men hur den är så får man väl ändå säga det att de här beskrivningarna och försöken då att med hjälp av prosan och just den här drivkraften att på något sätt åstadkomma någonting eget ändå är problematiska. Och det är just den här problematiken i hans skrivande när han är inne på det här som kanske gör det så intressant. Alltså kontrastverkan mellan det och det här ypperliga diktandet. Trots allt är det ändå så att här och var i boken så blixtrar det till på det här karaktäristiska Harry Martinsson-viset. Och till exempel då när han då famlar vidare, försöker förstå då vad det kan vara då som är själva kärnan då för det levande biologiska livet, så kommer då plötsligt formuleringar som att det mjuka öppna små händer som vi kallar trädets löv. Och då plötsligt då förstår man att oj, vem man nu har att göra med när det gäller att formulera sig. Och mycket av resten av texten vill man egentligen skala bort och bara rycka ut just de här formuleringarna som plötsligt innehåller så mycket mera än de andra försöken då att fånga det här som på många sätt kanske är ofångbart. Och det är inte lätt att följa de här resonemangen i alla sina olika vindlingar och så. Han diskuterar också i texter då som till exempel då i tiden och rummet då just den här svårigheten med att förstå. Och det är någonting som återkommer ständigt då, förståelsen av det här som ligger så långt borta från den vardagliga erfarenheten. Han resonerar hit och dit hur våra resonemang då på olika sätt då inte riktigt kan leder fram till någon egentligen förståelse av det som man är ute efter. Han gör försök på försök. Men när jag läser det här så till slut så drar jag mig till minnes någonting som han har skrivit i ett helt annat sammanhang. I Aniara. Där han också tar itu just med begreppet fatta. På ett annat sätt.
inte då som den här essayisten då, som försöker att delvis med hjälp av naturvetenskap ett eget språk försöka åstadkomma någonting, utan återgår då i den roll där han är då nummer ett och den som verkligen behärskar språket. Och då skriver han istället så här, och resultatet blir för mig någonting helt annat. Det rikaste av alla språk vi känner, xinombriskan, har 3 miljoner ord. Men den galax du blickar in i nu har mer än 90 miljarder solar. Har någon gärna ens behärskat alla orden i xinombras språk? Ingen enda. Då fattar du och fattar inte. Och det är egentligen först då som jag riktigt fattar vad han egentligen menar. Så läs gärna den här boken. Var beredd på att ni möter inte riktigt den Harry Martinson ni kanske är van vid att möta. Men det kanske gör den desto mer intressant och ganska unik, måste jag nog säga. Och vad jag förstår så går den att köpa också till ett unikt pris här för 100 kronor eller så, om jag minns rätt. Så varsågoda. Tack för mig.